Uppgift nummer 8 är diagnos 1. Tal i blockform vill säga ett rektangulärt rum har bredden 300. Så bredden 300 cm och längden är 480 cm. Så om vi kanske visar så här. Så har vi bredden som är 300 och längden 480 cm. Pratar vi om så skriver vi centimeter där. Vad behöver skriva en klassiform förhållande mellan bredden och längden? Så vi tar 300 då. Och 480. Kan vi ta den som blockform än så länge. Så kan vi förenkla med 10 så har vi 330 och 48. Som ni ser här kanske det finns 6 där. Det finns 6 där också. Så blir det 5. Sen 8. Så förhållandet mellan dem är 5.